Vi hälsar er hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Grönt och Vitt slutspelsfeber. 2-2 i matcher är det nu mellan Rögle och Oskarshamn i kvartsfinalsferien som spelas i bäst av 7 efter att Rögle förlorat med 1-0 igår. Johan Nordström, du var på plats i Oskarshamn igår. En tuff förlust för Rögle. Ja, det var en tuff förlust. Jag tycker att man kommer ut ganska starkt ändå. Det känns som att Rögle hade kunnat avgöra det här redan i första perioden. Men Oskarshamn, de får i första målet och sen tycker jag de tar över mer och mer och vinner ju klart rättvist i slutändan. Det var lite slutspelsmatch över det här gör riktigt, alltså slutspelskänsla. Det var studsarna som avgjorde mycket, även fast Rögle inte hade skott på mål i andra perioden så hade de ändå första 7 minuterna ett par chanser där de kunde fått pucken på mål och kanske till och med i mål. Så att det var en sån där match, slutspelsmatch där puckarna studsarna avgjorde helt enkelt. Kändes det så? Ja, nej men absolut. Alltså, Rögle hade ju som sagt kunnat ha haft en 3-4 målsledning efter 10 minuter. Brady har ju ett friläge redan i första minuten där. Och sen har man ju några öppna Anton kassar. Bengtsson. Anton Bengtsson, absolut. Flera gånger om där. Och samma i match 1 och 2. Jag tycker puckarna studsar lite mot Rögle om man ska vara, om man ska få vara ärlig. Ja, vi får hoppas på ändring här imorgon och framöver. Ja, men samtidigt som att de kanske studsar emot lite så har ju Oskarshamn varit ett bra lag och ett svårt lag för Rögle att möta. Och tidigare så träffade du tränare Janne Larsson som summerar matchen så här långt in på den. Ja, Janne, 4 matcher in i kvartsfinalserien och Oskarshamn kvitterade till 2-2 igår. Hur skulle du vilja summera de här 4 första matcherna i serien? Nej, men jag tycker det har varit upp och ner tycker jag. Första matchen var väl inte vår bästa insats, men ändå så tycker jag att vi skapar tillräckligt med chanser att vinna den. Andra och tredje tycker jag vi är betydligt bättre än Oskarshamn och tredje får vi lite utdelning också på de chanser vi skapar, så att då blir det ju lite större skillnad. Igår tycker jag inte alls vi är på den nivån vi vill vara. Vi behöver vara mycket vassare i vårt spel och ta bättre beslut ute på isen. Så att, vi har haft ett videomöte precis nu, ladda om batterierna och så är det på till igen imorgon bara. Fick ju inte hål på Tim Juel igår, blev nollade där borta i offensiven. Vad måste upp i nivån mest specifikt? Men jag tycker framförallt hålla oss till våran gameplan, hur vi vill spela. Lite mer tryck mot mål och rörlighet i anfallsspelet. Trots allt så har vi 3-4 riktigt vassa chanser, varav 2 nästan tombur som vi bränner. Så att utan att spela den hockey vi vill spela så har vi någonstans chanser för att göra både 1, 2, 3 mål. Defensiven är ändå relativt stabil trots att vi vinglar lite grann i vårt spel. Skulle du säga att Oskarshamn har chockat er på något sätt med nivån som de kan hålla? Nej, jag tycker Oskarshamn spelar på det sättet som vi har räknat med att de ska spela. Vi visste att det är ett bra lag. Det är bara att gå tillbaka och titta på alla matcher vi har spelat tidigare, så har det varit otroligt jämna matcher. Så att vi är inte överraskade på något sätt. Utan det gäller för oss att komma med en bra prestation för att vi ska vinna matcherna. Mm. Ny hemmamatch för nu imorgon här hemma. Chans att skaffa sig en ny matchboll då. Vad är det som ni behöver göra annorlunda och vad är det som hur förbereder man sig inför en sån match när man har 2-2 matcher? Ja, förberedelserna har redan börjat idag som jag sa, att vi har tittat på video, vi har gått igenom detaljer som vi ska ändra och göra bättre. Sen är det ju revanschlustan också, får man ju plocka fram och känna att vi kan mycket bättre än vad vi presterade senast. Så att, vi ser fram emot matchen här hemma, fullsatt arena med bra drag på läktarna. Finns det någon stress i laget eller hur är stämningen? Nej, jag tycker det är en bra stämning i laget. Jag tycker att vi vet vad vi ska göra. Sen ska det utföras på isen också naturligtvis. Och det är dit vi måste komma imorgon. Tack för det. Tack. En liten koll från dagens träning. Igår saknade Rögle 3 spelare, Ted Brithén, Leon Briset och Adam Tambellini. Och idag hölls en frivillig träning där 2 av dem var på is, Adam Tambellini och Ted Brithén. Det är dock fortsatt oklart om de kommer till spel i matchen imorgon, börjar ha status dag för dag. Men att de är på is är ju såklart ett gott tecken, Joel. Ja, nej men absolut. Rögle gjorde ju inte mål igår, så spets behöver man ju självklart få in i laget och tycker det märktes i många situationer, framförallt i andra och tredje perioden, att
man hade inte riktigt den tyngden när bredden inte lyckas få in puckarna. Så att, och inget ont om bredden, för det är bredden som har gjort mycket för Rögle den här säsongen också. Men klart att Tambellini och Brithén och Bristets spetsegenskaper kommer att lyfta det här laget ytterligare. Match 5 alltså, IKT Arena Arena imorgon, och det finns fortfarande biljetter kvar till den här matchen, så gå in på roglebk.se och skaffa din plats redan idag. Joel, Grönt & Vitt Game Day imorgon, och sen kör vi igen på kvällen. Det gör vi.